älskar tulpaner. Hela våren frossar jag i tulpanbuketter. Och för att kunna frossa riktigt mycket så odlar jag mina egna tulpaner för snitt i en vanlig pallkrage. Det går till så här enkelt. Du köper lök på rea. Jättemycket lök. Ja, det måste inte vara på rea. Men för att man ska kunna köpa mycket så är det trevligt att köpa dem lite senare på hösten. När det är rea. Och tulpaner är så bra för de kan man sitta riktigt sent på hösten. Ja, faktiskt ända in i december. Och använder du en tom pallkrage, ja då gör det ingenting om du har blivit tjäl i jorden. För du fyller på med ny jord. Tänk på att tulpanlökarna inte ska sättas för tätt. För rör de vid varandra, ja då kan de, om någon har blivit dålig och möglar, då kan det smitta över till löken bredvid. Så håll en 3-4 cm avstånd minst mellan tulpanlökarna. Men du kan sätta mycket tätare än om du skulle plantera dem ute i rabatten. Om man bor långt norrut så kan man, eller kallt klimat på småländska höglandet eller så, kan man gräva ner tulpanerna riktigt djupt. Men i Skåne blir det inte lika kallt och då är det inte lika djupt. Man brukar säga 3 gånger sin egen storlek så djupt ska en lök stå. Men i kallt klimat kan man faktiskt gå ännu djupare än så. När jag har satt ut alla mina lökar så kommer jag att trycka ner dem lite grann. Och sen kommer jag att fylla på med mer jord. På våren, när du har skördat klart någon gång i slutet på maj, ja, men då är det bara att dra upp lökarna och sen kan du sätta ut någonting annat där. Kanske grönkål som du har förodlat eller potatis eller så. Så att det här är ett bra sätt att använda pallkragen en extra gång på säsongen.